femte föreläsningen. Föreläsning fyra är som sagt en inspelning som introducerar lite mer runt omkring det här med klasser och arv och sådana grejer. Men den inspelningen är 2 år gammal, men där har jag tillgång till en smartboard, så det är därför som jag valde att inte köra den föreläsningen på nytt i år igen, eftersom här har jag ingen smartboard. Då behöver man rita lite på den föreläsningen. Så den där hoppas jag att ni har tagit en kik på, för nu ska vi titta på föreläsning 5 här. Titta på. Jag ska försöka genomföra den då. Och vi ska ta och titta på det här vidare med klasser och framförallt arv och basklass och härledd klass, överskuggning och virtuella metoder och abstrakta saker och ting. Och det här finalen är egentligen på den objektorienterade delen i kursen. Så hänger man med i alla avseenden på det här exemplet som jag kommer att köra igenom, som ni hittar här då, Second Zoo, den finns då på GitHub. Ja, grattis, för då kan ni det här. Men vi ska väl ta och titta lite på teorimässigt vad vi, för här står det kurslitteraturen kapitel 6 och 7, så kapitel 5. I kurslitteraturen, det behandlar ju klasserna rakt upp och ner, liksom hur man skapar en klass och metoder, fält och accessmodifierare, egenskaper, konstruktorer, static. Det är väl det som är de viktiga bitarna i kapitel 5 egentligen. Men nu ska vi titta på kapitel 6, Inheritance, och kapitel 7, Interfaces. Och kapitel 6, ja, det verkar väl inte så farligt det här. Det är bara 5 punkter typ, varav en operator, så det är väl snart gjort. Nej. Tyvärr inte, eftersom vi har derivation, alltså arv. Vad innebär då single inheritance, vad innebär sealed classes och så vidare. Lite av de där sakerna kanske togs upp då i förra föreläsningen, men vi ska börja titta lite närmare på overriding då. Hur bär man sig åt när man överskuggar medlemmar i en klass, till exempel med virtual och new och sealed. Vad innebär de här sakerna? Och vad är en abstrakt klass för någonting? Vad har man för någon glädje av det? Förhoppningsvis så kommer det här exemplet som jag kommer veva igenom ge svar på de här frågorna runt omkring det här, va? Men ni hittar alltså i kapitel 6 och 7 då, där 7 behandlar någonting som heter interfaces. Och det här är någonting som inte överhuvudtaget finns egentligen i JavaScript. Alltså en helt ny företeelse, för om ni inte hållit på med objektorienterade språk som har den här konstruktionen i sig. Men det där ska vi också ta och ramla in på lite grann idag. Och kurslitteraturen, alltså 6-7, det färdiga exemplet finns alltså. Så ni behöver liksom inte sitta och notera allt för mycket här under den här resan som vi ska ta och göra. Nu ska jag se, där var den. Vi ska väl börja med vår lilla djurpark. Eller början till en djurpark är det väl bäst att säga på något sätt, va? Kallar det här exemplet just idag när jag kodade kommer det heta Zoo. På GitHub heter det Second Zoo, men här heter det Zoo i alla fall idag. Men det är den enda skillnaden, det är alltså namespacet. Så vi kan börja med att betrakta de här små trevliga sakerna då. Kan vi kategorisera dem här på något sätt? Kan vi på något sätt dela in de här alltså på olika vis? Och kan vi börja fundera lite runt omkring attribut och operationer? Har vi några förslag på det då?
Vad är det vi ser här för något? Det är ju djur, va? Eller animal då på engelska. Så alla de här är väl djur. Så vi har ju varg och vi har lejon och katt och hund och tiger och en flodhäst också, eller ett par. Kan vi dela in de här i underkategorier? Katterna kan väl samlas, kanske katt, lejon, tiger och kanske varg plus hund. Ja, det tycker jag verkar vara en jättebra förslag för övrigt. Det stämmer nämligen med mitt förslag på hur vi ska dela upp det här. Nämligen, vi kan ju här alltså identifiera både hunddjur och kattdjur, va? Eller feline och canine som det heter på engelska då. Hunddjur, eller kattdjur respektive hunddjur. Sen vilken ordning det då är som flodhästen tillhör, det har jag ingen susning om, men det här är ingen biologikurs heller, så jag menar, det struntar vi. Men vi kan väl göra det någorlunda enkelt för oss då. Så att vi kan ta och gruppera de här då på något sätt, va? Och djur. Och sen så hade vi väl, vad sa du här nu då? Kattdjur, va? Och sen hade vi hunddjur. Dessutom också. Nej, fel verktyg. Kan vi väl göra ett litet klassdiagram av det här. Ja. Då kan vi organisera de här lite grann, va? Nu kommer inte det här vara riktigt rittekniskt korrekt alltså, men vi tar väl och säger att kattdjur ärver ifrån djur och hunddjuren, de ärver väl också från djur och flodhästen ärver väl också från djur. Och lejonet är ju ett kattdjur och tigern är ju ett kattdjur och ja, katten är väl definitivt också ett kattdjur, va? Och hunden är väl ett hunddjur och vargen är också ett hunddjur. Och partåigt hovdjur är tydligen ordningen beträffande flodhästen i alla fall. Det var ju trevligt. Tack, Therese. Men vi struntade den gruppen, tror jag. Utan det passar jättebra att vi låter flodhästen ärva ifrån djur direkt rakt upp och ner. Och det som jag tänkte att vi skulle ta titta lite närmare på är också, nu när vi på något sätt har skapat ett klassdiagram faktiskt. Även om det är väldigt ja, populärvetenskapligt, får jag väl ta det ordet som jag brukar använda i de här sammanhangen kanske. Och använda här. Så jag menar, det är ju inget riktigt klassdiagram, men det ger er en liten idé om i alla fall, va? Så nu har vi organiserat de här i olika grupper, men då kan man börja återigen fundera på attribut och operationer. Vad är det för någonting som är gemensamt för alla de här djuren? För någonting? Vi behöver ju inte fundera på liksom vad tigern gör och sådär, utan bara djur i största allmänhet. Har vi något attribut som varenda djur som finns och har funnits på denna jord delar? Okej, förslaget här att en gemensamt attribut är att äta. Är det uppfattat rätt? Och sova. Allt det där är exempel på operationer, vad djur gör. Men det är riktigt. Äta, sova,
Lägger det där. Föra oljud. Eller vad det nu är för någonting, va? Vi kan kalla det där. De rör ju på sig också. På något sätt, va? Så äta, sova, föra oljud. Och ströva omkring. Till exempel. Alla de där fyra sakerna där, det gör ju en flodhäst, det gör ju en katt, det gör ju ett lejon, det gör ju en tiger, det gör ju en hund, det gör ju en varg. Så istället för att stoppa in de här operationerna på varje enskilt djur här nu, så kan vi ju lägga dem var någonstans då? Jo, i den klassen som är gemensam för dem alla, nämligen animal, så att de delar på de här operationerna. Och förutom operationerna så födelsedatum, så är de ju födda någon gång i alla fall, eller hur? Och där har vi ett exempel på en attribut. Vi kan ha ju hur många attribut och operationer ytterligare här, men vi nöjer oss med de här. Hänger det med så långt av beskrivningen av det här företeelsen? För då kan vi titta på den färdiga. Jag har ändrat på gränssnittet här så här. Den måste ju vara någon zon av någon slag. Ja. Här då ser vi det lite mer uppritat och de benämningarna som jag tänkte använda det här, för nu ska det dags att översätta det till C#. Så då kommer vi ha en gemensam basklass som alla djuren kommer ärva ifrån direkt i flodhästens fall, eller hippo. Men indirekt via två andra klasser då, hunddjur, canine, respektive kattdjur, feline. Och sen är det då tiger, lion och cat ifrån feline och dog och wolf är vi från canine. Och så kommer vi då stoppa in i blasklassen då, animal, de här operationerna. Äter, för oljud, strövar och sover. Och sen plus det här med åldern också då, va? Som var ju ett attribut. Åldern kommer vi ta och lägga in i form av en egenskap i C#. Medan de övriga fyra operationerna realiserar vi som enkla metoder som bara skriver ut en textsträng helt enkelt. Okej? Okay? Så det är det här som jag ska ta och skapa här nu. Och jag ska göra det på ett lite speciellt sätt. Har jag tänkt mig. Jag ska köra det här i Visual Studio och skälet till att jag vill göra det har ju att göra med att jag vill kunna ta och göra kopplingar i ett klassdiagram direkt här. Så att ni enklare ska kunna följa med. Jag kan lika gärna göra det här med hjälp av Visual Studio Code och skriva all kod rakt upp och ner, men då tror jag ni får jättesvårt att följa resonemangen. Så det är skälet så kör jag Visual Studio 2017 och jag kör det här som en .NET Framework-applikation, inte en .NET Core-applikation. För i och med att jag kör .NET Framework så får jag tillgång till det som vi ser här, nämligen ett klassdiagram som är tomt just för tillfället. Men jag ska ta och fylla på lite information här och jag kommer bygga det här grafiskt nu. Enda chansen att göra det på det här viset är just att köra Visual Studio 2017 och köra med det här som ett .NET Framework-applikation.
Så för att rekapitulera vad det är för någonting som ska göras här, så har jag tänkt mig att skapa en klass som heter Animal. Och i den så kommer jag stoppa in ett attribut och fyra metoder. Vi börjar där. Det var en klass jag skulle ha. Och namnet på klassen ska vara Animal. Och skapar den en ny fil åt mig och allting sånt här, och så ser vi den filen här. Och den är ju inte konstigare än så här. Public class Animal står det här. Det är automatgenererat, alltså bara för att jag lägger till det här grafiskt. Men det blir lite enklare och snabbare för mig att bygga det här på det här viset. Och då ska jag ta och lägga dit en egenskap jag tänkt mig först och främst, och den får väl heta då birth date. Jag kan ju slå på lite mer information, där har jag den. Och jag vill ju inte ha den typen riktigt där. Utan... Jag är inte nöjd med den automatgenererade koden. Jag skriver det för hand, för det går fasen fortare än att klicka runt i gränssnittet och göra det. Just i det här fallet i alla fall. Där har jag min egenskap färdig. Och jag ska ta och lägga dit några metoder. Och den skulle käka, va? Och den skulle föra oljud. Och den skulle ströva omkring. Roam får det väl bli då. Och den ska ta och slå, va? Lite grann också dessutom. Så där har jag min klass med en egenskap, birth date, och fyra stycken metoder. Och återigen så hade jag lika gärna kunnat skriva det här för hand, men det går lite fortare att bygga det grafiskt, och framförallt så tror jag blir enklare återigen för er att följa med resonemangen här. När vi kommer till när de ska börja ärva saker och ting också dessutom. Sova grejen, det tar vi väl att ordna lite kvickt, va? Svårare än så här har jag inte tänkt mig att det ska vara egentligen inuti de här olika metoderna. Och käka ska de väl också göra, va? Så där låter det när djur äter, säger vi. Ja, det här blir ju lite lurigare. Hur låter jag? Så där. Har vi implementerat de här metoderna också dessutom, va? Men lite på ett oerhört enkelt sätt. Och då är det ju bara resten kvar att göra. För jag menar, det som jag bara har gjort hittills här nu, det är ju Animal, va? Nu har jag feline och canine och flodhästen där och kattdjuren och hunddjuren kvar också. Så, får väl ta och skrida till verket. Just det, dra och släpp på det. Feline. Okej. Okay. Inheritance, den är väl därifrån, va? Så, och sen så hade vi K9. Och den är väl ju
därifrån, va? Så. Sen tar vi den stackars flodhästen. Hippo. Och den i sin tur också är väl direkt ifrån Animal. Och vi ska ta och lägga dit, det var väl fasen, en katt. Ett lejon. Och en tiger. Och de här, de ska ju ärva ifrån kattdjureriet, va? Och vi fortsätter väl med dog. Och wolf. Och om det här skulle ju i sin tur ärva ifrån K9. Sådär. Layout diagram. Så. Här har vi vårt klassdiagram, va? Med kattdjur, katt, lejon, tiger, hunddjur, hund och varg. Och sen hade vi också en flodhäst här. Och det här ser ju ut nu. Inte precis, men det påminner väldigt mycket om det här, va? Att nu har vi ett klassdiagram istället då. Och vi har faktiskt ett gäng klasser genererar det här. Så om vi går in och tittar på Animal till exempel här, så ja, den har inte blivit någon förändring. Den är ju fortfarande en klass som innehåller de här fem medlemmarna som vi har. Eat, make, noise, roam och sleep samt även birth date. Och om vi då tittar på kattdjuren här nu då, feline. Så det enda som den här innehåller nu då, okej, vi har en klass feline och sen kolon, den ärver från animal. Och den ärver ju allt ifrån animal. Så allting som finns i animal-klassen ärver alltså feline. Och om vi då går vidare och tittar på cat, så ser vi här då att cat i sin tur ärver ifrån feline. Så allting som feline kan även cat. Det vill säga, den har fem medlemmar här. Birth date, eat, sleep, roam, make noise. Eftersom det är ju deklarerat i basklassen animal. Så ska vi då ta och titta på hunden till exempel här. Bara som ett litet exempel här, och så ska vi se vad kan en hund egentligen, trots att den inte innehåller någon kod egentligen, annat än att den talar om att den är ifrån K9 här, och K9 i sin tur är ifrån animal. Så om vi går till program här nu då och ta och skapar ett koppel till vår hund, en referensvariabel till objektet, så tar vi väl och skapar en ny hund också, va? Och då kan vi ju via kopplet, så att säga, tala om en massa saker för hunden. Och vilka saker då? Jo, de som dyker upp här. Så här kan jag komma åt till exempel egenskapen birth date, som vi har ju deklarerat, inte i dog-klassen utan i animal-klassen. Ja. Likadant är det med eat, likadant är det med make noise, likadant är det med roam och likadant är det med sleep. Och sen så finns det ett gäng medlemmar till här som jag kommer åt. Var kommer de ifrån då? Ja. De kommer ifrån objekt. Men fasen, vad är det här nu då? Här finns det ju ingen objekt. Och jag menar, går jag in och tittar på animal då, så finns det ju ingen objekt här heller. Show base class. Aha.
det är så på automatik. Alltså jag kan inte skapa en klass utan att den är från någon annan klass. Så animal, trots att det inte står så här, trots att det inte står att den är från någon klass, så är den ifrån objekt. Och objekt i sin tur har ju ett gäng medlemmar. Nu väljer jag att ta bort den där. Remove from diagram. Och det är de medlemmarna som vi hittar här då. Equals get hash code get type och toString. Men det är ju inte de som jag är intresserade av här. Utan det är ju de här som jag har skrivit och definierat i animal. Så vi börjar väl med eat. Dog.sleep. Dog.makeNoise. Och sen så kan vi väl köra det här då. Det verkar ju fungera det här, men får ju förväntade resultatet. Jag menar, okej, en hund ska äta nom nom nom, en hund ska sova, hur låter jag? Sova, så snarkar den på där, och sen make noise, hur låter jag? Sen press any key to continue, det är någonting som Visual Studio 2017 lägger dit på automatik. Fungerar va? Jag skapar ett dog-objekt. Och det är alltså koden som finns deklarerad i animal-klassen som exekveras. Vi har ärvt de här sakerna. Men en hunden låter ju inte, hur låter jag? Det skulle ju vara en världssensation va? Så då får vi fixa det då. Så att en hund, ja den ska ju skälla va? Så, make noise. Och då får de väl skälla på svenska. Och då heter det vov. Vov. Säger vi va. Okej. Så om jag nu kör det här på nytt igen då. Så borde det vara som så att den fortfarande säger nom nom. För det är det som står här i it. Och den kommer fortfarande att snarka på. Därför är det fortfarande det som står i sleep. Men det kommer inte stå hur låter jag, för där ska det bli vovov istället va? Surprise, surprise. Fungerar. Den käkar och den sover och den låter vovov. Ja, men det går ju alldeles lysande här. Det är dags att spruta på med djurparken då. Så vi ska väl fortsätta här med våra djur. Jag lägger väl in en liten tomrad här bara för att det ska bli klart och tydligt. Sen så tar vi väl katten då. Som också har ett koppel såklart. Och katten får väl ta och äta den också. Och katten får väl ta och sova det med. Och dessutom får den väl föra lite oljud. Precis som hunden. Jag kan ju sätta ihop det så här så blir det lite mer lättläst och se vad det är för någonting som hänger ihop. Okej. Hunden nom nom och den sover, snarkar på då, vov vov och katten den glufsar i sig också och den sover och den låter vov vov. Ett typiskt pappaskämt vore att säga att det här är en katastrof. Så får man spark på smalbenet av sina döttrar om man säger sådana saker. Det där är ju inget vidare, att katten låter vov vov va? Hur ska vi fixa det här? Egentligen. För jag menar, katter, de skäller ju inte. Och det gäller ju inte bara katten. Det är ju alla djur som vi ser här helt plötsligt. Katt, lejon, tiger, hunden och vargen. Och för all del flodhästen som är med, ute på kanten här. Alla skäller nu.
eftersom det är ju det som vi har talat om här i Animal via Make Noise, att de ska skälla, va? Och det där är ju ingen vidare bra. Utan vi får väl ta återställa det här till hur låter jag egentligen. Och sen så får vi väl se till att skriva den här koden på rätt ställe istället. Då kan vi ju göra någonting som heter överskuggning här. Eller vi ska börja med det i alla fall. Och då tar jag väl och tar den där koden. Och sen så talar jag om att hunden minsann ska skälla. Jag bryr sig inte om den här strecket än så länge under Make Noise här. Och sen så kör vi väl den här koden. Och vi tar och plockar fram den där historien. Och efter den här förändringen så skäller ju hunden, va? Så hunden skäller. Och katten vet ju fortfarande inte hur den låter enligt det här, va? Men nu är det ju som så, i och med att vi har skrivit det vi har gjort i klassen Dog, så kör den över. Överskuggar alltså versionen av metoden som finns i basklassen Animal. Så, vår hund vet hur den ska låta. Då kör den här metoden. Trots att den redan finns här i Animal. Men vi överskuggar den här alltså. Overloading. Förlåt mig, overriding heter det på engelska. Katten, ja, den har ju ingen egen implementation här, så därför så kör ju den Make Noise som finns i basklassen. Och där står det ju, hur låter jag? Och det här är vanligt att man vill göra. Så av den anledningen så brukar man ju se till att tala om det här uttryckligen, att jag vill faktiskt överskugga metoden som finns i basklassen. Och det var därför som det fanns ett litet streck under här. Make noise hides inherited member. Use the new keyword if hiding was intended. Men vi ska inte använda oss av det som står här i tipset. Utan det som jag ska ta och göra här, det är att tala om att okej, jag har en föreslagen implementation här av Make Noise. Men det står dig fritt att göra din egen version av den. Det är okej att du gör det. Så då fixar jag så att den här metoden Make Noise är virtuell. Virtual. För det indikerar till den som väljer att ärva ifrån klassen Animal här att här har jag en metod som jag kan göra min egen version av. Och det är just precis det som jag vill göra ju i Dog-klassen här, va? Så då går vi vidare till Dog. Och sen så ska jag här då tala om att jag verkligen vill överskugga. Som ni märkte här så gick det jättebra att göra utan någonting. Men vi ska uttryckligen tala om det här. Att vi vill överskugga. Så då överskuggar vi den här. Det är ju ingen skillnad här egentligen i klassdiagrammen. Men det är ju så att Dogs här har en egen version av Make Noise. Då ska vi se till så att vi gör likadant i Cat här också. Override.
Och när jag skriver override här direkt rakt upp och ner inuti klassdeklarationen så kommer det upp en lista i Visual Studio 2017 åtminstone med de metoderna som jag kan överskugga. Och det var ju make noise som det var frågan om. Då automatgenereras den här metoden och den ser exakt ut så som den gör i basklassen beträffande metodhuvudet, va? Bortsett från att virtual är utbytt mot override. Så det står public override void make noise här. Sen har jag lite verktyg installerat där som gör att det här blir lite utgråat eftersom det här är meningslöst. Eftersom vi återfinner det här anropet här i. Base.makeNoise. Vad betyder det då? Jo, att den här metoden, eller den här satsen på rad 12 här, kommer leda till att den anropar makeNoise som finns i basklassen. Det är det som base talar om för oss här. Så anropa makeNoise som finns i animal i det här fallet. Men det är inte det vi vill göra. Utan den här ska jag väl jamma på då. Istället. Så, nu har jag överskuggat i klatten klass versionen av make noise som finns i basklassen. Så nu har jag både cat och dog som överskuggar den här metoden. Och när vi kör det här programmet på nytt igen här så borde vi få ut att hunden låter vov vov och katten låter mjau mjau. Och mycket riktigt så gör den ju det, va? Det är det här som är överskuggning då, eller override. Eller som man säger lite slarvigt här på kalmaritiska då, override. Eller någonting i den stilen, va? Så få är som möjligt. Vi hinner väl lite till, ja. Ska vi se på en liten annan företeelse här. Börja introducera den här lilla andra företeelsen. Det är väl att det här vill jag ju bryta ut en separat metod. Refactor extract method. Do work. Det blir jättebra. Do work. Det är ju inga problem att kalla en metod samma sak här, va? Eftersom de kommer ha olika signaturer. I ena fallet så har vi cat, i andra fallet så har vi dog. Men de heter ju fortfarande do work, va? Så det är ingen konflikt här emellan. Det här är ju inte overriding utan det är ju någonting annat. Overloading kallas det här. Alltså man överlagrar en metod. Så signaturerna är olika. Ja, vi kan bara köra här för att visa att det fungerar fortfarande. Vi får ut det förväntade resultatet. Nämligen nom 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 och snarka på då. Hunden skäller och katten jamar, va? Eller säger mjau mjau i alla fall. Men om vi kikar på det här nu då så kan man ju tycka att DRY, dry, don't repeat yourself. Det är ju väldigt repeterbart det här. Förutom att i ena fallet så har vi en hund och i andra fallet så har vi en katt. Men de ska eat, sleep and make noise. All of them. Så det skulle vara kul och liksom, går det bra att bara skriva en enda metod för både hunden och katten? K
Går det bra att använda ett och samma koppel till en katt som man gör till en hund? För nu när jag har skapat en katt här. En katt här, så har jag ett kattkoppel, va? En referens, en kattreferens. Och sen när jag skapar en hund så har jag en dog-referens, va? Då måste jag både ha ett kattkoppel och ett hundkoppel för att kunna kommunicera med hunden respektive katten. Tänk om jag bara kunde ha ett enda koppel då. Ett koppel av typen, ja vadå, vilken typ då ska jag använda mig av? Vad är det som är gemensamt mellan cat och dog? Animal, va? Vi kan ju kasta en liten kik på och göra om den här till animal istället. Så där. För ett djur kan ju äta, ett djur kan ju sova, ett djur kan ju föra oljud, va? Eller hur? För det är ju det som vi talar om här i basklassen Animal. Hunden har vi kvar här nere, så när vi anropar do work för hunden så är det ju den som är grönmarkerad där på rad 25. Det är ju den metoden som kommer att anropas, va? Undrar vad katten kommer använda för någon metod. Kompilera den här koden eller inte. Nej, men eftersom en katt är ett djur så passar det faktiskt bra ihop här nu då med den här metoden som finns på rad 18. Och kör vi det här så borde det alltså bli som så att det kommer ut lite saker, va? Utskrifter. Så katten använder animal-varianten av do work och hunden använder dog-varianten av do work. Okej då. Då ska vi göra lite mer spännande där. För mer spännande så här blir det inte vid den här kursen. Om vi gör så där då. Katten kommer ju använda do work. Ja, det kommer hunden också göra. Så via en animal-referens, ett animal-koppel till en katt respektive en hund, så kan vi då säga till det här djuret att äta, att sova, att föra oljud. Okej? Okay? Så djuret ska kunna äta. Och ja, nom nom nom, va? Djuret ska kunna sova. Och då snarkar den väl på. Och djuret ska föra oljud. Och jaha. Undrar hur det här funkar då om jag har ett animal-referens till ett dog-objekt. Om jag nu rycker i kopplet till hunden och säger till då, ja, för lite oljud. Kommer den då att säga, hur låter jag? Eller kommer den att säga vov vov? Och hur blir det med katten om jag har ett animal-referens till en katt? Kommer den också säga hur låter jag, eller kommer den att säga miau miau? Vov vov och miau miau. Hur fasen funkar det här? Det är det här som är polymorfism. Som är fikonord, ordet för den här företeelsen. Så trots att jag har en animal-referens här och anropar make noise, så bryr den sig inte alls om att köra make noise som finns i animal-klassen, utan den kör den som finns för respektive objekt. Och polymorfism, det kan vi väldigt, väldigt, väldigt slarvigt uttrycka egentligen. Fast på ett rätt så bra sätt, nämligen
det är objektet som kör koden. Och då blir det inte så svårt att hålla koll på vilka metoder det är egentligen som körs. Så tänker vi bara så. Det är en tumregel som vi kan ha. Den är inte sann i alla lägen, bäst att påpeka. Men en tumregel dock. Så det är objektet som kör koden. Det är inte alls sant, för det är .NET Core som gör det. .NET Core eller Core.CLR som exekverar koden och ingenting annat. Men vi kan tänka så. Så att har vi ett hundobjekt så är det make noise som kommer exekveras så fort som vi beordrar den att just köra make noise via en referens. Och det spelar ingen roll vilken typ referensen har, om den är animal, om den är canine eller om den är en dog-referens. Det är den här make noise som kommer att exekveras. I det här fallet så har vi en animal-referens som är kopplad till en hund. Och när den, vi säger till den att den ska äta, okej, då letar den reda på it. Och nu råkar det vara som så att it finns just i basklassen animal, det är den som exekveras. Samma sak för roam och samma sak för sleep. Make noise däremot, ja, den har vi ju överskuggat här, så det är den som kommer att köras i så fall. Om vi nu har ett dog-objekt. Har vi ett cat-objekt, ja, okej. It körs, roam körs, sleep körs. Och make noise överskuggar den som finns i basklassen animal. Polymorfism. Så tumregel då alltså. Objektet bestämmer vilken metod det är som körs. Och jag sa att det finns ju alltid men i det här sammanhanget. Och så finns det ju även här. För vi kan nämligen slå sönder polymorfismen. Det stod ju här någonstans inledningsvis att en varning här att aha, ska du använda det reserverade ordet new här för att tala om att du vill överskugga. Ja, istället för att skriva override där, new, så kan jag, eller istället för override kan jag skriva new här och det här slår sönder polymorfismen. Nu har jag en animal-referens. Och eftersom det står new här nu då, istället för override, så ser ni resultatet för hunden. Hur låter jag? Eftersom jag har en animal-referens. Men hur många gånger har jag skrivit new här framför någonting under alla år jag hållit på med C-sharp, vilket är alla år som C-sharp har funnits, det vill säga sedan 2000 prick. Ja, lika många gånger ungefär som jag haft den här föreläsningen, för det är bara den här föreläsningen som jag har halvat behov av, alltså när jag har skapat klasser, klassdiagram eller någonting sånt där, strukturer, att använda mig av det här. Därmed inte sagt att det är oanvändbart, för det finns ju med i språket av en orsak. Va? Men 11 gånger av 10 så skriver man override. Det är vanligast med andra ord, va? Bra. 14.05. Vi tar en paus. 10 minuter. Så att vi håller på med vår djurpark. Och vi ska fortsätta med den. Och vad var det för något? Det är väl nästan enklast att titta på klassdiagrammet här för att fundera lite mer eller repetera lite vad det är för någonting som vi gjorde här egentligen. Jo, vi har ju en basklass här, Animal, som innehåller 4-5 medlemmar, en egenskap och 4 stycken metoder. Och härifrån så ärver då feline, kattdjur, och canine, hunddjur, och direkt så är det även hippo, ja, flodhäst på engelska, hippopotamus. Det är jobbigt att säga, det är ännu värre att stava till det, så hippo får det bli. Sen så har vi då en katt, vi har lejon, och vi har en varg, och vi har hund, och vi har en tiger. Och nu under pausen så har jag förändrat de här lite grann.
nämligen att alla utom tigen har fått en implementation av make noise. Så hippon har en implementation av den, vargen, hunden, lejonet och katten, men inte tigen. Det är förutsättningarna. Men hur som helst så katten, den ärver ifrån feline, och feline, det är ju alltså hela, det är ju den här klassen då. Klasserna som den ärver ifrån. Så katt kan bara ärva ifrån en enda klass, va? Den kan inte ärva från flera. Multiple inheritance, multipelt arv, är inte tillåtet i C-sharp. Det finns objektorienterade språk som tillåter multipla arv, men det ställer till det, eller kan ställa till det, så fruktansvärt mycket. Så därför så har man hindrat det i C-sharp. Så här tillämpas bara single inheritance. Så cat, den ärver alltså bara från en enda klass. Nämligen feline. Och feline består, ärver ju sin tur av animal, men man säger i alla fall att cat ärver bara från en enda klass. Single inheritance. Om man nu tittar i klassen animal här så ser vi ju våra medlemmar. Och det är en av dem som sticker ut lite, nämligen den som heter make noise. Den är alltså virtuell, virtual. Och det betyder helt enkelt att man talar om då att okej, jag har en standardimplementation här. Det är okej att du överskuggar den här. Att du override på den och gör din egen implementation. Och det är just precis det som vi till exempel har gjort i hundklassen. Där vi har skapat en egen version av make noise. För att jag ska kunna tala om att den låter vov vov. Mycket kort genomgång av det som vi gjorde innan pausen. Och det ska vi titta lite närmare på här, vad det här kan vara för något problem som det här leder till så långt som vi har skapat vår djurpark här. Och vad det finns för några möjligheter att göra någonting åt det. Och för att göra ett litet avstamp i det här då, så skapar vi en hund, vi skapar en katt och vi skapar dessutom en tiger. Och sen så får de här då anropas då do work, och sen kopplar vi då ett animal referens till respektive djur här som vi skickar hit, och sen så via den här referensen så anropas eat, sleep, make noise. Det är det som händer här, va? Nom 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 och sen vov vov där och sen miau miau och sen så, just det. Tigen där, fasen, det här har jag glömt bort och överskuggar den. Så där står det ju, hur låter jag? Inte så bra, va? Jag menar, hur låter en tiger? Ja, jag vet faktiskt inte hur en tiger låter. Det här är jag lyckligt ovetande om. Så det är ju ett bekymmer här egentligen, att jag kan ärva ifrån en klass. Och inte så att säga köra över den där. Här ska du stå hur en tiger låter, för inte fasen låter den, hur låter jag i alla fall. Ett annat bekymmer här också som vi har. Det är ju att det är fullt ok att göra på det här viset, va? Att jag skapar ett animal-objekt och jag talar om för det här animal-objektet att för lite oljud. Kör jag den här koden nu så kommer den ju ut och säger, hur låter jag? Hur låter ett djur? Egentligen. Det är precis tyst. Det är jättebra att ni inte svarar på den frågan, för det är ingen som kan svara på den där. För man kan inte uttrycka på ett generellt sätt hur ett djur låter, va? Jag har ingen bra idé runt omkring det i alla fall.
För djur låter på så fruktansvärt många olika sätt så det går inte att säga hur låter ett djur. Det enda vi kan säga på något sätt är att alla djur låter på det ena eller andra sättet. I samband med kanske att de rör på sig eller att de äter eller vad som helst. Men ljud ger de ju ifrån sig, även om det kan vara svårt att höra ibland. Något ljud blir det i alla fall, va? Så det enda som vi kan säga egentligen är att okej, djur låter, men vi vet ingenting om hur de låter. Så i princip så är det handlar om att ja, jag vet att de låter, men jag vet inte hur de låter. Och därför så har jag ingen metodkropp här. Men jag vet att de låter. Och då kan jag inte ha virtual där längre. Utan abstract istället. Och abstract är i princip att man talar om att okej, jag vet att den här djuret låter, men jag vet ingenting om den låter, hur den låter. Men djur låter, det vet jag. Och när jag har en abstrakt medlem i en klass då kan jag se till att stämpla klassen som abstrakt också. Okej, det här börjar bli intressant nu. Här har vi en massa nya ord och andra företeelser. Vad innebär det här egentligen att jag har en abstrakt klass? Jo, jag kan inte instansiera objekt av en abstrakt klass. Cannot create an instance of the abstract class animal, står det här. Det här innebär ju helt enkelt då att aha, jag vet ju inte hur ett djur låter. Jag har ingen implementation av det, va? Jag vet att ett djur låter, men jag vet ingenting om hur den låter. Så av den anledningen så ja, då är det korkat. Jag behöver ju inte, ska ju inte skapa något animal-objekt. Eftersom om jag använder animal-objektet då för att köra make noise så finns det ingen metod att köra. Den här är en abstrakt klass. Till skillnad emot till exempel dog här. Som är en konkret klass. Konkreta klasser kan vi skapa objekt av. Abstrakta klasser använder vi bara för att samla kod som är gemensam på något sätt. Men vi kan inte instansiera objekt av dem. Och i klassdiagrammet så framgår ju det där. Om inte annat av att det står just abstract class här. Men ni ser att det är en sträckad linje runt omkring klassen här. Och det där är en indikation på att det här är en abstrakt klass. En abstrakt basklass. Och vi kan även se här vilka medlemmar i klassen som är abstrakta. Om man tittar väldigt noga. Nämligen make noise här är kursiv jämfört med till exempel it. Och det betyder helt enkelt i det här fallet att make noise är abstrakt. Så alla de konkreta klasser som ärver härifrån måste implementera make noise. Annars så kommer saker och ting inte att fungera. Så make noise måste finnas implementerad i en konkret klass. Så med andra ord, jag bör kunna skapa en katt, jag bör kunna skapa ett lejon, en hund, en varg, en flodhäst, men inte en tiger. Eftersom dess basklass inte har någon konkret implementation av den abstrakta metoden make noise. Så här är det ingen idé ens att jag kompilerar, för det blir fel, va? För jag kan ju inte skapa en instans av animal, va? Så den faller ju bort.
Hunden var ju inte vara något problem överhuvudtaget. Den har ju make noise. Katten, den har ju make noise. Så kör vi det här nu då, så borde det fungera. Aha. Här kommer det ut och säger, fasen, det här steget hade jag glömt bort i huvudet. Här säger den att canine does not implement inherited abstract member, animal make noise, och feline does not implement inherited abstract member, animal make noise. Den bryr sig ju inte bara om de som jag har skrivit, de som jag instanserar objekt av här, utan den kikar ju på allting. Så den, det den gnäller om är att den konkreta klassen feline inte implementerar make noise. Likadant med canine. Hur löser vi det här då? Hur låter kattdjur? Ja, det vet vi ingenting om. Hur låter hunddjur? Ja, det kan vi inte säga heller egentligen, va? Då får vi se till att göra de här abstrakta också då. Klassdiagrammet kan utgå ifrån. Så där var det lite sträckat linjer runt omkring klassdiagrammet där också. Så animal abstract, feline abstract, canine är abstract. Och förhoppningsvis nu så... Tiger does not implement inherited member. Vi måste med andra ord implementera make noise i alla konkreta klasser. Så helt plötsligt här har vi ett sätt att tvinga en som ärver från en klass att implementera en specifik metod. Så att den blir konkret. Annars så kan man inte ens kompilera koden. Så genom att använda abstract här nu då, så tvingar vi en användare som ärver från den här klassen att skriva en implementation av make noise, annars så funkar det inte. Så då får vi väl gå in och titta på tigen här då. Nej, det var inte det som var i klippbordet. Det var ju synd. En liten snäll kisse. Så, den får väl spinna då. Då ska vi se vad som händer här när vi kör saker och ting. Nu har vi ju ändrat på rätt så mycket här faktiskt. Animal är inte längre en konkret klass, utan den är en abstrakt klass. Hur kommer det fungera ihop med animal-referensen nu då? I det här fallet. Kommer det här att fungera? Förhoppningsvis kommer hunden att säga vov vov, katten kommer att säga mjau mjau och tigen kommer att spinna. Och det gör den. Så det enda som liksom har påverkats här av att vi har talat om att animal är en abstrakt basklass, det är alltså förmågan att instansiera objekt därifrån. Inte att använda den som en referens eller ha det som alltså, kopplat till ett djur i det här fallet. Va? Så det går jättebra att koppla en animal-referens till en tiger, en katt och en hund i det här fallet. Eftersom alla de här tre på något sätt ärver ju ifrån animal, va? Så därför så går det alldeles utmärkt att koppla. Animal-referenser till dem. Om vi då tittar på animal vidare här nu då, så alla djur får väl låta kanske de käkar, va? För det, vi säger att alla djur låter på det här viset, det blir jättebra. Och de snarkar väl på alla djur på det ena eller andra sättet, va? Strövar omkring då, hur strövar jag omkring? Ja, om vi nu tittar på den här ursprungliga historien då, så har jag, tänjer jag rätt så rejält på sanningen här. Men vi kan väl säga som så att hunddjur som rör sig företrädesvis, alltså oftast runt omkring i flockar. Och kattdjur, de gillar att vara ensamma.
det är inte sant det här, men det passar så jäkla bra in i det här lilla exemplet, så vi håller oss till den här sanningen. Sen får alla djurvetare blunda eller ja, stoppa fingrarna i öronen eller vad som helst. Så hunddjuren, de ska ströva omkring en flock och kattdjuren ska ströva omkring ensamma. För vi kan inte uttrycka egentligen hur djur i största allmänhet rör på sig. Så då flyttar vi ner den här funktionaliteten till kattdjuren respektive hunddjuren, va? Så okej, okay. Det här visste vi inte. Och när vi inte visste någonting, men vi visste att de här rör på sig, alla djur rör på sig på något sätt, men vilket, ja, det har jag ingen aning om. Abstract. Och så bort med implementationen och sen så har vi bara ett semikolon och vi har ett metodhuvud här. Vi talar om här liksom den abstrakta klassen att okej, okay, djur för odjur, djur rör på sig. Men på vilket sätt har vi ingen aning om. Därför så kan vi inte ha någon implementation. Och det här får ju lite effekter här nu då, såklart. Eftersom, om ni nu kan skönja det, så ser vi då att Rome är kursigt här. Den är alltså abstrakt. Men det är ingen av bas eller av klasserna som ärver från Animal som implementerar Rome. Och då kommer jag stoppa in det Feline här och Canine också. Och sen dessutom Hippo. För den måste också såklart, om vi ska ha Hippo här som en konkret klass, så måste den implementera alla medlemmar i basklassen som är abstrakta. Så, feline då. Override. Och här kan jag välja bland dem som överskuggar. Men jag kan ju till exempel inte i den här klassen överskugga make noise av den enkla anledningen att hur låter kattdjur? Ja, en del ryter, en del spinner, en del säger miau. Men vi hade ju generaliserat beträffande hur de rör på i animal. Strövar företrädesvis. Lite politiskt här, alltså hängslen och livrem. Jag säger inte att alla gör det, men de flesta gör det. Strövar företrädesvis omkring ensamma. Det säger vi att kattdjuren rent generellt gör. Och sen så var det väl hunddjuren då också, va? Override. Roam. De där kilar runt i någon form av grupp, va? Går vi tillbaka till klassdiagrammet så får jag väl ta och kika lite närmare på feline respektive canine här. Och cat ärver från feline, va? Och här hittar vi då en konkret implementation av Rome. Så klassen cat uppfyller kriteriet som är ställt i animal. Nämligen att det krävs två stycken konkreta implementationer av metoder. Nämligen metoden make noise respektive roam. Och när jag kompilerar den här koden så kommer det att skita sig, va? Hippo does not implement inherited abstract member roam. Här står det ju klartext vad det är för någonting som saknas i Hippo-klassen, va? För Hippo, den ärver ju direkt ifrån animal. Den ärver ju inte från canine eller feline, så därför så måste jag ju även se till så att den här överskuggar roam. Ja.
Hur de rör på sig, det vet jag inte. Men där har vi fått ihop det med abstrakta klasser, abstrakta metoder. Och de abstrakta klasserna samlar alltså funktionalitet. Det är inte all funktionalitet i de abstrakta klasserna som vi har en konkret implementation av. IT har vi en konkret implementation av här i Animal, va? Det var ju nom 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 som den sa. Och den ju snarkar ju på i sleep, men vi vet att djur gör, rör för oljud och vi vet att djur rör på sig med, men på vilket sätt har vi ingen aning om. Men vi vet att de gör det här åtminstone. Det här leder ju till att de här konkreta klasserna då, som dog till exempel. När vi instansierar ett objekt av den här så måste det finnas en konkret metod att köra för respektive abstrakt metod som finns deklarerad i Animal. Så det måste finnas en konkret implementation av Make Noise. Det måste finnas en konkret implementation av Roam. Och i och med att Dog här är från K9 så innebär det här att aha, vad bra, här finns det ju en konkret implementation av Roam. Jag behöver bara implementera Make Noise. Men alla klasserna är fixade nu i alla fall hur som helst. Så det här kontraktet som vi har definierat här, vår abstrakta klass Animal, är uppfyllt. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 konkreta klasser här. Det vill säga Cat, Lion, Tiger, Dog, Wolf, Hippo. Och i och med att de här konkreta klasser så kan vi skapa objekt av dem. Vi kan instansiera objekt. Animal, Feline och Canine, samtliga de är abstrakta klasser som samlar funktionalitet. Men vi kan inte instansiera objekt av dem. Eftersom de är abstrakta. Och en klass kan man då stämpla som abstrakt så fort som vi har en medlem i klassen som är abstrakt. Det är inte alla programspråk, objektorienterade programspråk som har ett reserverat ord abstrakt, men man kan faktiskt fixa till det i alla fall. Nämligen, om jag lägger till en konstruktor här i och gör den privat, ja, då går det inte att instansiera några objekt av den, va? Voilà, vi har en abstrakt klass, men vi behöver inte fixa och trixa på det viset i C-sharp. I Java kanske man behöver göra, det var så länge sedan jag hållit på i Java så jag vet inte riktigt hur språket har utvecklats. Men här har vi i alla fall det reserverade ordet abstract som indikerar att en klass inte ska man, att man inte ska kunna skapa objekt av den. Sen kan man skriva dit andra saker här än abstract, man kan skriva dit seal till exempel. Då förseglar man en klass. Tror ni man kan ärva från en klass som är sealed? Nej, det kan man inte. Ett exempel på en sån klass har ni använt faktiskt ett antal gånger här under kursens gång. String är en sån klass. Den är sealed. Det går inte att ärva ifrån den. Det går inte att utöka den klassen. Ja, kanske de extension methods, men det går inte att ärva ifrån den. Jättemånga nya begrepp här, va? Ganska många nya koncept också kanske. Verktygslådan är nästan färdig, fylld. Det blir inte så mycket värre än så här, men man kan ju börja fundera på mer saker runt omkring det här. Det är ju rätt så schysst det här alltså. Man kan ju få till rätt så mycket funktionalitet med lite jobb. Faktiskt. Tack vare att vi kan ärva massa saker. Inte för att lägga några värderingar i det, men vi skulle ju kunna ta och komplettera vår djurpark med djurparksbesökare. Som i sig själva är djur, enligt mitt sätt att se på det i alla fall. Människan, va? Man på engelska. Okej. Och människan är ju ett djur. Det är fel. Håll.
eftersom jag skapar den här, låter den ärva direkt ifrån Animal, så måste jag ju såklart implementera de abstrakta medlemmarna här, va? Make noise och roam. Sådär. Och det är inte så himla svårt för oss att använda ett objekt av den här typen egentligen, va? Det är rätt så smidigt liksom, man behöver bara instansiera ett objekt, skicka den till en färdig metod. Den är vid från animals, så det går bra att sätta ett koppel på en människa också, va? Och säga till människan att den ska äta och att den ska sova och den ska föra lite oljud, det vill säga prata på. Va? Så det där med arv, det är ju rätt så smidigt faktiskt, på det ena eller andra sättet. Och det går bra att använda animal-referenser för att referera till alla möjliga djur. Vi kan tala om de här sakerna i Eat, Sleep, Make Noise. Vi ska ta och titta lite på en annan företeelse här. Vad händer om vi lägger dit funktionalitet här i dogklassen som är unik för hunden? Vi ska lägga dit en metod. P on a lamp post. Det kanske finns vissa människor också som sysslar med det, men det går vi inte närmare in på. Lamp post, sådär. Då har vi någonting som en hund gör där, va? Okej. Okay. Jag sa det är objekten som kör koden, va? Eller hur? Så därför så kommer ju alltid make noise köras för ett hundobjekt. Medan make noise här borta för katten, miau miau, det den kommer köras för kattobjektet, va? Då ska vi se, då ska vi väl fokusera på hunden här. Dog.pionalampost. Jättebra. Den kan ju anropa via hundreferensen, va? Inte så märkligt kanske. Och sen så skickar vi ju den här hundreferensen till do work, va? Ja, men då vill jag ju såklart att den ska fortsätta med det här beteendet här nere. Det var ju lustigt, jag får inte fram det här. Jag får inte fram den här metoden Pion och Lamp Post här. Ja, det måste vara något fel i On a Lamp Post. Ja, det är säkert fel i IntelliSenserna. Jag litar inte alls på det. Vi kompilerar. Animal does not contain a definition for pion or lamp post. And no extension method, bla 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 bla. Ja, ah, den hittar inte det där i alla fall. Okej. Okay. Så uppenbarligen är det så här att i det här fallet, dog här, är ju av typen dog. Så då har vi ett hundkoppel. Och när vi har hundkopplet kopplat till vår hund, så kan vi säga till den att kissa på lyktstolpen, va? Men
skickar vi iväg hunden. Och sen så tar vi bort det här hundkopplet. Och sätter på ett animal-koppel istället. Då kan vi inte säga till den saker och ting som hunden känner till. Utan vi kan bara säga till den saker och ting som djuret, animal, känner till. Det är därför som P&O Lamp Post här är felaktig på rad 21 här, va? Eftersom jag har en animal-referens här och inte en dog-referens. Så den här referensen definierar med andra ord vad jag kan tala om för de olika objekten. Så har jag en animal-referens, då kan jag tala om för det här doggen, dog-objektet, birth date, jag kan tala om eat, jag kan tala om make noise, jag kan tala om roam, jag kan tala om sleep. Det är det jag kan tala om. Ingenting annat. Sen att hunden i sig kan just P&O Lamp Post. Det är ovidkommande. Eftersom vi har ett animal-referens till det objektet så känner inte referensen kopplat till just den här metoden. Så referensen har viss betydelse. Så skulle jag gå in här och ändra det här från animal till dog. Och ser ni, då försvinner anmärkningen beträffande P&O Lamp Post. Va? För dog, den referensen av den typen, känner ju till det här. Men nu ska det ju stå animal här. Och då kan jag inte anropa den metoden, för det känner inte referensen till. Så man kan säga det att objektet här, den bestämmer vad objektet kan göra. Referensen bestämmer vilka metoder, ja, medlemmar som är synliga, om jag uttrycker mig så. Jag menar, vi har en hund här, och jag menar, tar vi de här glasögonen och tittar på hunden, så tittar vi på dem via hundglasögonen, och jaha, den kan göra alla de här sakerna. Den kan äta, den kan sova, den kan föra oljud och den kan P&O Lamp Post. Va? Men okej, okay, jag har kopplat annat koppel till den. Jag sätter på mig på andra glasögon och tittar på hunden, och då kan den bara göra det som finns i animal. Jag har på mig animal-glasögonen eller animal-kopplet till hundobjektet. Så referensen bestämmer vilka medlemmar som är synliga för objektet. Fortfarande är det som så, alltså, såklart att alla medlemmarna som är först och främst som skulle kunna vara synbara, de måste vara publika, va? Men referensen filtrerar det här. Så vi kan ju ha både dog-koppel och animal-koppel. Och det är bara det som kopplet känner till som vi kan beordra objektet. Va? Hej du. Tänkte att vi skulle ta och ta den avslutande saken här, nämligen det som heter interface. Men innan vi kommer in på det måste vi på något sätt plantera någonting här. Jag tänkte faktiskt att vi skulle ta och lägga dit en bil här också. Car. Jag tyckte det var så himla smidigt det här med arvet, så jag menar, det är väl helt okej att vi låter en bil ärva från animal. Jag menar, så som vi har definierat animal här, så ja, men en bil har väl ett tillverkningsdatum, birth date. En bil käkar ju. En jävligt dyr mathållning på den, tycker jag i alla fall, när jag tankar för 900 000 spänn varenda gång. Så jag körde hit i morse, fasen, 15 och lätt kostade diesel. Det var ingen vidare. Och för oljud, det kan man väl säga att bilar gör, va?
strövar omkring, okej, de rullar omkring på vägarna i alla fall. Det blir bara mer och mer krystat där, men vad fan, det passar väl in. Och slip, det är väl när den är parkerad någonstans. Så, ja, men det här blir ju jättebra, såklart. Vi låter bilen ärva ifrån... djuret där, det är ju solklart det här. Och så säg nu inte att ni har en Jaguar hemma i garaget eller någonting sånt där. Det brukar komma en kommentar på det nämligen. Men nej, det här är ju ingen bra design, va? Eller hur? Även om det är som så att man på något lund eller på ett mycket krystat sätt skulle kunna hävda då att en bil har de här attributen och operationerna som ett djur har, va? Men nej, det där funkar ju inte. En bil har ju fruktansvärt massa olika attribut och operationer, men vi kan väl fokusera på en av dem i alla fall. Den som heter Make Noise. Nu ska jag inte, på något sätt vill jag ju utnyttja det här kanske, liksom att man kan ha ett koppel till ett objekt. Jag menar, likväl som jag har koppel till en hund och säger till hunden att föra oljud, så kan jag väl ha koppel på en bil och säga till bilen att den ska föra oljud, va? Okej? Okay. Det skulle vara jäkligt coolt ifall jag kunde ha samma koppel på bilen som jag har till hunden, som jag har till katten, som jag har till lejonet, till tigern, till vargen. Ja, och flodhästen också. Och människan med förresten, ja, som är med här också. Tänk om jag kunde ha ett och samma koppel då. Jaha, då har jag ett annat alternativ då. Okej, jag lyfter upp Make Noise från Animal till en ny basklass. Och sen kan ju både Car och Animal ärva ifrån den basklassen, eller hur? Och den basklassen innehåller Make Noise. Är det taskig design det också? Det måste finnas ett bättre sätt att lösa det här på. Och det gör det. Där var interface. iNoise. I C-sharp så låter man alla interface inledas med stort i. Så gör man inte, så gör man inga andra programspråk eller. Men C-sharp gör man det i alla fall. Så här har vi ett interface. Och ett interface, det är ingenting annat än en abstrakt basklass med bara abstrakta medlemmar egentligen. Det vill säga, vi talar bara om vad metoderna heter, men det finns ingen implementation. Det finns inga metodkroppar. Så, void, make, noise. That's it. Jag har ingen accessmodifierare eller någonting här, utan jag skriver bara void make noise här. That's it. Och här kan jag fylla på med hur många metoder eller ja, medlemmar som helst i mitt interface. Så då har jag ett interface som saknar någon kod överhuvudtaget, och sen så kan jag ju i min car här nu då tala om att jag vill implementera det här interfacet. Okej, jag måste implementera make noise här. Rum, rum. Och ser ni här uppe på car här, så har det blivit en liten lollipop, en liten klubba där det står interfacets namn. Det talar om att den här klassen car implementerar interfacet. iNoise. Ja, då vill jag ju att cat, lion, tiger, dog, wolf och hippo också ska implementera det här interfacet. Och det kan vi göra. Det är bara sätt att komma här efter basklassen. Och sen så lägga till iNoise. Så
ser ni att det blir en liten lollipop där också. Så behöver jag bara göra det på Lion, Tiger, Dog, Wolf och Hippo också då. Ja, vad jobbigt det blev. Ja. Fasen, vad är det för någonting som Cat, Lion, Tiger, Dog, Wolf och Hippo har gemensamt? Jo, basklassen Animal. Det räcker med att jag låter Animal implementera interfacet iNoise. Så katten tar vi bort. Så att inte den närver eller implementerar interfacet. Och sen så går vi till Animal. Och talar om att den här ska implementera ett interface. Det är ju single inheritance här i C#. Det betyder ju återigen då att en klass bara kan ärva från en annan klass. En klass kan bara ärva från en annan klass, men den kan implementera hur många interface som helst. Det är bara liksom skriva komman efter att räkna upp interface på interface på interface på interface. Men vårt klassdiagram ser numera ut så här nu då. Och egentligen det man kan säga angående det här med interfacen här nu då, det är ju att ja, okej, okay, det talar om vilken typ av koppel kan jag koppla till det här objektet. Aha, jag kan koppla till en hund, säger vi här nu då. Till den skulle jag kunna koppla en referens av typen dog, va? Självklart. Jag skulle kunna koppla en referens av typen canine till dog-objektet. Jag skulle kunna koppla en referens av typen animal till dog-objektet. Och sen dessutom så har jag fått ett nytt koppel att leka med här, nämligen iNoise-kopplet. Som jag också kan koppla till ett dog. Car, den är väl inte från K9 eller Feline eller Animal, så jag kan ju inte koppla några referenser överhuvudtaget av de typerna till car. Jag kan bara koppla en car-referens till ett car-objekt. Och en iNoise-koppel, en iNoise-referens. Vi ska se program, vad har vi det någonstans? Förändrar vi den här lite grann. Vi kör väl med hunden där. Och sen så ska vi väl ta, ja, det var inte mycket jag behövde kunna behålla där. Skickar vi med en referens till bilen där. Och som ni ser här nu så blir det ett rött streck under car här på rad 13, och det här har ju helt enkelt att göra med att vi försöker anropa metoden animal eller do work och ta emot den som en animal referens då. Vi försöker koppla en animal referens till vår bil, men det går ju inte. Eftersom vår bil inte är från animal, va? Solklart. Men vad är det för någonting som animal och car har gemensamt? Jo, iNoise. Så, jag skulle ju kunna ta och istället här då. Refactor. Rename. Noise. Vad den vill heta då. Och nu ser ni här, okej då, istället för att använda ett animal-koppel så använder jag ett iNoise-koppel. Och följaktligen så kan jag ju inte anropa eat eller sleep, för iNoise har ingen aning om vad eat eller sleep är. iNoise vet bara om vad make-noise är för någonting. Så make-noise är okej att vi behåller här, så tar vi bort dem där. Så med hjälp av ett interface här nu då, så kan vi faktiskt ha två helt vilt skilda objekt som endast har ett interface gemensamt och skickar det till en och samma metod. Så det borde ju bli som så här att anropet här nu då leder till att hunden säger vovov. I det här fallet då på rad 13 när vi skickar med en kar. En referens till ett car-objekt så kommer den säga brum brum istället. Men det är samma kod som exekveras för båda objektstyperna och de är vitt skilda. Och det här är tack vare alltså att vi har interface som vi kan få det här att funka.
Brum. När vi befinner oss här, så noise här, noise-kopplet, vi känner bara till make noise. Så det är det enda den kan säga till objektet. Ingenting annat. Sen att objektet kan så fantastiskt mycket mer, som att äta och sova och så vidare. Det är en helt annan sak. Men via kopplet, som är av den här typen, kan vi beordra, nämligen det som kopplet kan, make noise i det här fallet. Det var det hela, och Second Sue. Nu är den ska vi se, en sån lösning. Det är ingen Visual Studio Code lösning det här, men här kan ni gå in och titta på källkodsfilerna som beskriver exakt det här, eller som är exakt så som jag har gjort det här. Sen är det väl lite extra oljud och sådana grejer här också som spelas upp. Men Second Sue, det är alltså det exemplet som jag precis har dragit igenom här nu då, som återspeglar. Ja, nu hittar jag inte det. Ja, kapitel 6 och 7 i kurslitteraturen. Frågor? Frågan gäller här ifall interface kan ärva. Ja, interface kan ärva ifrån andra interface. Interface kan inte ärva från en klass. Jag tänkte bara att man kan kunna komma åt alla de där. Och vill man då, frågan gäller här helt enkelt. Ska vi se om jag tolkar det rätt. Tänk om man nu skulle vilja på något sätt att ha tillgång till Eat, Make Noise Room och Sleep då, i det här interfacet iNoise. Ja, det enda sättet att göra det på, det är att komplettera iNoise här med de här metoderna i så fall, för då blir de ju tillgängliga. Då talar vi om att det är kontraktet. Aha, ska du implementera interfacet iNoise så som det är skrivet här nu, så måste du implementera metoden make noise. Har du, alltså för varje medlem du lägger till här interfacet, så innebär det att vill man implementera interfacet så måste du implementera alla medlemmar. Så innehåller den där 100 medlemmar så måste alla 100 implementeras. Du kan inte bara plocka ut 3 av dem. Så det är ett kontrakt man har här. Men jag skulle kunna göra som så att jag kan, precis på som klasser kan ärva från varandra, så kan interface ärva från varandra också. Det är möjligt. Men det ramlar vi inte in på i den här kursen riktigt. Utan vi nöjer oss med det här. Okej. Tack för idag.